اي عيار الفيديو يا تي تبقى في مكان ترى مية لدي ما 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 استعدوا براتا فره يلا عادي في شير صوة ها باو برور باو برور وبطان هندر مادي برور وات بار دبار شير دبار تكيلر دبات او في دار دار دبار شير صمدم دوكم اتاك اي اي سبرينجي باك سبرينجي باك سبرينجي باك او شيت نو اي اما هار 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 لا كانت اي وات اي وات نوك اي ليفا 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 بشار موت فوق برور برور دون وفيرا Vi ska slakta dem nu. Hej, hämta din pappa. Han kan kanske köra lite bra. Hej, vill du få 1000 V-bucks? Jag ska. Vill du få 1000 V-bucks? Okej, titta. Du ska köra. Det finns en kupp. Man måste liva varandra. Vänta, liva mig. Hör du mig? Titta, du går ner och sen du hittar matcher för att... Nej, det är bara match. Och sen du hittar såna kuper. Du går ner där det finns fett mycket matcher. Sen du hittar kuper, det finns... du vet. Det står gröna saker på. Ja, det är grön och sen folk. Ja, det är den. Gå in, du får veta det fett mycket V-bucks om du vinner. Du får 1000 V-bucks. Spela. Man måste spela själv. Ja, jag ska vinna, ha? Never one. Huh. Jag hade 12 poäng, mannen, eller 18 också. Jag vet inte var de gick. Ja. Number one. Nå, alla mina poäng kanske gick bort. Minst 35 tror jag eller någonting annat. Ja, man måste också vinna. Ja, alla bara kämpa. Bara kämpa. Zero ranked kupp. De provade dock att slakta oss i en sekund. Ey, den stängs om 4 minuter. Snabba, ha? Gå in, vi måste vinna V-box för mig. Nej! Free V-box för 1000, men de är bra oss. Han bara, från var fick ni V-bucks? Jag vill också ha V-bucks! Jada! Vänta.
فيك ليتر انرخي. ايه يدريك تليت باتن ميوس ميوس مليت السكر. اي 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 مليت سكر سنها بات ده يوس. يس كل سبي. يلا يا كمير يا سكبر راسك جوسبي. شو والله بم في الوقت. هاي هاي شو قاعد صوتي يا دادا هم برور يا مات يا مات ان سكواد يعني فيرا موت مينا يا فهمت نوبي يا دادا الله دم يا مات تور ده بسترس بسترس والله ده بسترس بسترس والله فرقت مين احا الله فولت لندا دار اي اي بوغا جود مورنينج What you say? Quaker 90s. You have Quaker 90s. Tita, Tita. Yalanda Rigolve. Tita. I lüften. Dan kuten mig. Sexton hoppe. Du sind der Yalanda. Good morning. Wallah. Bro, jag ser någon som sniper från andra sidan av Afrika någon. Ja, voilà. Som mig. Som mig. Jag sniper från andra sidan av Afrika. Jag får någon chat. Bro, du går till Asia. Du kan inte ens göra som mig. Shit! Number one, number two. Number one. Hey, hey, come dog and that, Julius. Say Walla! That's okay. Say Walla! Bro, you're 2 points now, you're camper! Like, I'm going to hurt you, go in another match. Nej, man får spela den 10. Och kanske den har... Titta, titta. Kör, kör, bara push. Tog det slut. Vänta, låt mig se, vänta. Efter den här matchen så kan vi så kan jag se. Number one, number two. Number one, number two. Nu kommer någon att köpa dig. Vad är det för häst? Kör match! Jag har en match eller ranked. Jag är gulda. Den tredje är gulda och ranked. Vad? Ej. Jag hörde det. Det fixade mig. Hallå. Ja, ja. Vad fan har det hänt med din jävla mick? Se valla! Jag går ner, jag börjar. Ja, jag vet. Jamma, jag kunde inte. Men när du börjar förlora fett mycket gånger så kommer du gå ner. Det glitchar. Det glitchar sönder. Ja, de här. Valla! 1650. Jag slösar 800 av dem.
برو jag kan inte köpa med de battle pass de som jag hade. Ah, jag kom på. Ah, wow, de kan bygga bättre än mig. Ta rift och spring iväg. Jag tog rift och sprang iväg. Nej, de skjuter mig uppe i luften. Ah, de kommer döda mig. Jag svär. Vad? Men min vän. Jag kommer bli ett HP. Eller jag blev ett HP. Och se vad jag kommer bli om jag är. Alltså jag svär, jag förstår. Det där vill jag förstå. Om jag är ett HP, varför säger jag att jag kommer bli ett HP? Åh, oh, jag vet! Nej, jag tog självmord. Jag skulle ta självmord helt och hållet. What the hell? Säg inte till mig gifta, ha? Jag slösar en gång på min vän 800 V-bucks att gifta. Så säg inte till mig gifta. Nej, aldrig i mitt liv, bror! Aldrig! Ha? Aha! Min hjärta, jag går och köper 1000 V-bucks för 82 kronor. Aha, jag skulle ha 3750, men jag slösade dem på skins. Ha? Jag kan inte höra det nu. Ha? Aha. Jag får varje månad 1000 V-bucks. Okej, ski. Jag måste bli 40. Jag behöver ha 40 poäng. Att jag ska få en 1000 V-bucks. Jag köpte en sak för 114 kronor. Ha? Jag hör till dig. Ja. Oh my days! Josef! Tittar du på den här skit? Ey, jag svär, sluta! Oh my god! What the hell är det med din hjärna? Sluta! Lägg sluta, sitter du med man... Vad ska du göra? Jag ska gå bort. Ha? Bror, det är min bror. Jag ska också gå bort. Bror, jag skulle svimma hur han skrev. Jag ska också gå bort. Jag skrattar. Jag skojar inte. Jag ska. Alltså, jag kan inte ens drifta mannen med bilen. Den snöapa. Jävla bil, asså. Jag behöver minst... Ey, Ricardo. Rico. Jag kan inte höra dig. Ja.